Battle Pack eller vad fan man kallar det. Jag fick den jävla Crimson någonting kniven. Crimson Web. Som, ja, kanske den var $400. Ja, uppe. Och han spelade det typ aldrig, tror jag. Men! Slå fan inte våra lådor och smäller det! Jag har hittat ett ställe, klar. En stor byggnad. Vad fan gör du? Du har någon scope för fan! Helt ärligt, du har någon scope. Vad fan håller du på med? Ditt jävla skithål! Alex, din jävla kul. Jag har hittat ett ställe nu där det är belysning på. Jättestort. Ja, det var någon scope alltså, med P250. Jag bara sköt. Bull alltså. Nej, helt ärligt. Bullshit! Nej! Jävla skärt. Tror jag, hur många shotguns var tänkte du med när du gick ut? Du har 13 kvar. Ja, jag hade 35. Hur många har du skjutit? 20 pelan. Sen har vi några i dörren också. Grabbar. Det var inte meningen tobak alltså, det var så här skämskott bara. Det är lugnt alltså, jag har en stark skott hemma. Nej. Jag kommer en naken här med en fackla. Åh, fan. Den kör. Fan, jag får radioaktiv grej. Kan man inte printa rust? Ligger min kropp kvar eller? Ja, det är han. Nej, men helt ärligt, det var inte meningen. Nej. Kan man printa rast? Ja, det kan du. På mig. Det jag vill inte släppa in någon kaffe. Jag vet inte om skjuta mig. Ge mig mina grejer! Ja. Öppna! Öppna så mycket. Jag öppnar fan inte. Mm. Jag öppnar så jag kan låsa in mig här. Jag har ingen fart! Sten och fucka! Så går du in i den sten. Jag är jävligt sugen på att sticka fram och kolla vilka det är. Vilka då? Det är ett jättestort hus. Ute, det är på det typ där vi ute på det området där Pubis var. Jaha. Jag tror det är luckan. Kan vara. Där är en liten shelter och så ett stort hus på typ 4 våningar. Är de alltså, inne? Det är jävla... Du är så jävla dum i huvudet alltså, det är helt jävla sjukt vad du är blåst. Pannan alltså, helt jävla ärligt. De är inte online va? Vad förväntar du, helt ärligt? Du skjuter mig typ 20 gånger. Sköt en gång, ett skott, någon scope, i väggen och du sprang förbi. Ja, de tidigare gångerna då? Jag har skjutit mig exakt samma gånger, exakt när jag har skjutit dig. Du är blåst om du säger det helt ärligt då. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Asså! Jo. Håll käft! Jo. Jo. Nej. Jo. Du kan inte vinna. Ja, autowin. Nej. Jo. Nej. Jo. Alltså detta skulle ni kolla för grabbar. Nej. Jo. Nej. Jo. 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 Jag vann. Nej, jag har auto-win. Jag har auto-win. Det var drygt. Varför sköt den sig mot mig? För du slog mig med en sten. Nej. Jag slog inte dig med en sten. Jag slog er låda med en sten. Ja, det ska inte ge fan några lådor. Du ska sluta skjuta på mig, ditt jävla CP. Då får du fan igen. Var är mina grejer nu då? Vart ligger de? De ligger på pelan där uppe. Får hoppa dit. Va? I mörkret. Fan, ett hopp. Jag ser inte ens vad det är. Det ligger mitt ute på pelan där du stod. Det är mörkt. Fan kan du missa den? Den ligger mitt på en stolpe. En väska. Just. Jag tror jag har satt stolpe på den stolpen. Jävla, ja jag ser väskan. Ja, där är väskan, ja. Jag kan inte ta den. Du kan inte det? Nu kan jag. Vad
bara skjuta bort pelan annars. Så. Okej, jag skjuter på henne. Nej. Alltså sätt in, alltså få skåden att funka så att Tova kan friendly fire en alltså. Tror jag joinar jag skåd då eller? Ja, det är inget val. Jag har visst val, jag gör vad fan jag vill. Lik på mig. Nej. Tova är ledare. Du har förstört allting nu Panna. Allt mellan oss är dött. Nej. Jo. Nej. Nej. Och min skita, den kan du glömma alltså. Sådana skeva som får gifta med turk. Kom in och lysäter mig, Penna. Lika ja. Svart som min röv. Kom hit. In. Ja. Vad fan är det som är rövfixerad eller? Kolla, nu försöker han komma där. Ja, vad du ska lysa då? Ja, vad skäggbiff är så. Så har du en jävla skäggbiff. Återigen snackar ni om rövhål igen. Ja. Men det är rövhål, hon knas. Ska du kolla på det? Penna är så full med skit. Tog jag full med jävla kadaverbajs eller? Här finns det plats till flytta över allting nu i alla fall, va? Mm. Ja då, packar allihopa ihop sina väskor och flyttar in här nu då. Bra åt helvete. Ja du, nu lugnar du ner dig. Jag ska lägga alla mina grejer i ett källare någonstans. Bäste man får hitta skit. Alltså, fan.